Tjena och välkomna till Häcken-vloggen. Sorry för att den inte kom ut, men det blev lite förhinder som sagt. Och ja, vad ska man mer säga än att vi går in i det här? Och det ska inte hända igen, det här var ett undantag. Alla lag om dess guld ska komma ut minst några timmar efter, typ 3 timmar efter. Eller högst 3 timmar efter menar jag. Och det ska inte hända igen det här. Men vi går i alla fall in i videon nu. Så förhoppningsvis så digger ni den. Och förlåt för att den kom ut sent. Och jag kommer lite längre hår i den här videon också. Så var beredda på det. Men nu går vi in i videon helt enkelt. Så gillar den om ni gillar den, prenumerera på mig och se mig i soffan, så bra, hejdå. Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som ni antagligen har sett på titeln så är det alltså dags för Åka mot SM-guld. Och detta avsnitt är det dags att möta Häcken på bortaplan. Och som alla vet så är Häcken ett jävligt bra motstånd, och speciellt på bortaplan. Men i alla fall, det har varit ganska mycket mål där under de senaste åren. 2016 blev det 2-3 till oss, och 2017, alltså förra året, blev det 1-6 efter en sjuk match vi gjorde, och en av de bästa förra året. Men jag tror inte vi kommer göra en lika bra match den här, för nu känns det mer som att om vi leder med 2-0 i paus eller något, så kommer vi att komma ut i andra halvlek med en inställning att vi ska hålla det här och inte kunna gå offensivt och göra lite fler mål. Så det känns inte riktigt som att vi kommer kunna vinna med såna siffror. Men jag tror i alla fall att det kommer bli mycket mål den här matchen, och det kommer vi till sen helt enkelt. Men ja, förra avsnittet av Åka mot SM-guld blev lite skumt eftersom det var derby och jag gick inte på matchen. Var mina kompisar istället ute och chillade. Men det var en sjuk match, och nu när jag har sett highlights och så här från matchen, så var det ett AIK som var mycket bättre i min mening. Och det hade ett skott på mål, Bayern, så ni har inte mycket att säga. Sen straffen är solklar, Hamad gör en jättedum kapning. Det är bara Hamads fel där i situationen, och jag tycker det är straff. Jag skulle säga exakt samma sak om Bayern fick en sån där liknande straff. Jag skulle tycka att om till exempel Sundgren skulle lösa det mot Hamad, så skulle jag också tycka att det är klumpigt av Sundgren. Och det är i den här situationen, Hamad gör fel och ramlar, vet att Sundgren kommer komma fri, och därför gör han en dum kapning. Och det är straff, det är en solklar straff. Straffen är fin, allt är fint där. Men vi hade någon bättre chansen också, så vi förtjänar faktiskt att vinna den. Men det var nästan att vi gjorde det, nu är vi 3 poäng bakom. De har en, på söndag ska de möta Kalmar borta, vilket kan bli en svår match för dem. Men jag tror de kommer vinna den om jag ska vara helt ärlig. Men idag är det i alla fall Häcken AIK, så den kommer jag se på hemma som sagt, och det kommer bli skoj. Och jag ska försöka att filma hela matchen, alltså på mig själv. Och sen om det blir något mål, så kommer jag alltså att ni kommer se mer reaktioner när det blir mål och så här. Så jag ska försöka filma, få se hur länge kameran håller på att filma helt enkelt. Och så. Och tippningarna på dagens match är följande: att Nisups tror 2-0 Elionossi Goitom. Oskar och farfar tror exakt samma sak, 2-0 till AIK Elionossi Goitom. Erik tror, jag kommer inte ihåg vad han trodde, han trodde typ 2-1 Olsson Goitom. Och sen trodde pappa 1-2, Stefanelli kommer in och att Elionossi är mål. Och jag tror att det kommer bli lite mer mål, jag tror att det kommer bli 1-3 och 4 mål alltså till AIK, eller till AIK. 3-1 ska det bli, 3 mål till AIK, 1 mål till dem, 4 totalt. Och det kommer bli mycket mål den här matchen, känner jag på mig. Och det beror på hur första halvlek ser ut dock. För om det skulle vara typ 0-0 i paus, så tror jag inte det kommer bli de siffrorna. För som sagt, det känns inte som AIK. Om de gör typ 1-0 så kommer de försöka hålla det så länge som möjligt, och sen kanske på någon kontring försöka göra 2-0. Men det gäller att det blir några mål i första halvlek, så tror jag vi kommer kunna lyckas vinna med 3-1. Men annars blir det tufft. Men med andra ord, alla tror att vi ska vinna. Jag tror också att vi kommer vinna. Och jag kanske kommer få skit för det här när jag säger det, men det står också i beskrivningen att jag tror inte vi kommer kunna torska någon match. Det känns inte som det i alla fall. Men det känns bara som vi är oslagbara. Jag har inte förlorat en match på 10 omgångar. Det är sjukt bra. 22 allsvenska matcher i rad. Vad säger man, 12 från förra omgången förlorar vi inte en enda, och från förra omgången, från förra säsongen, vi har 22 raka utan förlust, och det är sjukt. Och det känns inte som vi kommer kunna förlora. Bara för det kanske vi kommer torska den här med 5-0. Men det kommer bli en tuff match, men jag tror vi vinner. Milosevic är borta i backen dock, men vi har Sundgren där som har spelat där förr. Jag tror att han är bra där. Pertan har vi också, Jansson har visat bra spel, och Budimir i mål. Och mittfältet är typ Yassin ute på högen, Sundgrens position egentligen. Jag tycker han skulle vara där, typ ge Hauksson på mittbacke chansen. Men han har inte spelat på ett tag, kanske är lite ringrostig, så därför kör inte Norling ut i kortet och kör Sundgren som har spelat där på mittbacken förut, lägger han där helt enkelt. Och sen kör vi alltså mittfält med, eller inne mittfält med
Kofi Adu, Kristoffer Olsson och Anton Saletros, Lindqvist på vänster. Anfallarna är Elionossi och Goitom, och Bahoui alltså på bänken, Stefanelli på bänken. Så vi har en ganska fin bänk också som vi kan slänga in och spela om det skulle gå rent åt helvete. Men det tror jag inte vi kommer att göra. Jag tror vi kommer ha en ledning i paus och hålla i det där, göra mål på en kontring och vinna med 3-1 i slut. Hur vet jag inte, men vi kommer vinna med 3-1. Och mina målskyttar är Elionossi, Goitom, för jag känner man måste ha de där två anfallarna, annars blir man bara arg att man tog fel liksom. Om man har Elionossi, Goitom i mål, då kommer jag bara bli arg, för då vet jag att jag skulle ta Goitom istället, ni fattar. Och sen har jag Bahoui, jag tror han kommer komma in och göra mål, säger man. Och ja, det är så jag tror. Jag tror vi kommer vinna med 3-1. Bahoui, Elionossi, Goitom gör alltså de tre målen. Resten av tippningarna ser ni i beskrivningen. Jag rabblar upp dem precis också. Som ni kommer ihåg, de kommer ni ihåg. Annars går ni i beskrivningen. Kolla där medan videon är igång, så ser ni också tabellen och allt sånt. Men vi kommer se på matchen. Som sagt, jag kommer försöka filma så mycket jag kan, så ni får med mig reaktioner om det skulle bli något mål, vilket är nice. Men kom igen Gnaget, nu jag gör samma sak mot Bayern. Kör vi över Häcken och förhoppningsvis ska vi vinna den här. Får 25 poäng efter 11 omgångar och gå in i sista matchen på söndag eller lördag mot Norrköping med en bra attityd och försöka vinna den. Så avslutar vi den här innan sommaruppehållet jävligt bra. Så kom igen Gnaget, nu kör vi över Häcken. Kom igen. Ja, i den här halvleken blev inte riktigt som jag hade tänkt. Häcken ledde med 1-0. Paulinho gjorde mål i 10:e minuten tror jag. Och de var överlägsna första 20. Men sen har vi ju kunnat jobba in oss i matchen. Och det här är en match vi ska vinna till slut. Vi kommer inte torska den här om vi gör vår grej. Men vi hade en bicicleta från Elionossi som träffade Lindgren, som tvingades byta. Det träffade i huvudet och det skulle bli ett riktigt fint mål om man skulle satt den bicicleta liksom. Men de ledde i alla fall med 1-0 efter en försvarstabbe från Saletros. Dåligt inkast, sen en dålig hempass tillbaks till Romain Jansson som slog in kastet. Och Paulinho kan lugnt och behärskat placera in, skjut hårt, placera in bollen i bortre. Jalnovic har tyvärr ingen chans på det där skottet. Och 1-0 står det paus. Och som jag sa, vi började inte matchen bra. De har jättebra första 20. Sen jobbar vi oss in i matchen och förtjänar ett mål enligt mig själv. Och jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är inte AIK och jag såg de här första 20 och det gör mig lite orolig speciellt. Och nu är jag, vi var nära på 1-1 innan paus. Och det kändes väldigt, det skulle vara väldigt viktigt om vi fick in det 1-1 målet. Eftersom nu kommer de vilja vara defensiva och inte gå lika mycket för attack. Medan vi kommer gå all in och därför kommer det kunna bli lite mycket kontringar nu. Vilket jag inte gillar, men det här är bra för mitt tips också. Om vi vänder 2 till 2-1, de försöker satsa allt för att få med sig ett kryss. Och vi kontrar in 3-1, så det är bra för mitt tips på det sättet. Jag får se det positivt så. Men det här är match, om vi torskar den så förtjänar vi inte att vinna. För den här ska vi vinna egentligen, men om vi inte gör några mål så förtjänar vi inte att vinna. Och ja, då blir det en torsk. Men som sagt, jag tycker vi borde vinna den här. De är inte mycket bättre än oss. Första 20 är de överlägsna. Men sen har de tappat det och vi är bättre. Och hoppas det blir en Sirius match. Som Sirius matchen. Vi kommer ut och gör någon ändring i backlinjen. Nu vill jag se. För Robin Jansson har ett gult kort efter en full kapning. Och sen har han också en, han fick en tillsägelse av domaren också vid slutet av första. Så han ligger nära till ett rött kort, vilket jag inte tycker är speciellt nice. Och Hauksson är ju en frysbox nu i AIK som inte är speciellt kul att vara i. Så därför tror jag att han kommer få komma in nu i andra halvlek mot Robin Jansson, bara för att vi inte ska riskera att få ett rött kort. För jag tror de kommer ha mycket press fortfarande under matchen. Och det kan riskera till ett till gult för han. Och han är redan borta mot Norrköping, så jag skulle inte vilja ha han borta resten helt enkelt. Men i alla fall, det är en halvlek. Vi ska vinna nu, vi måste vinna den här nu. Vi kan inte torska den här 22 raka utan torsk. Och jag vet inte, det känns inte som vi kommer torska den här. Det är därför jag känner mig ganska lugn. Men bara för jag säger så och bara för jag sa sådär i början att det känns inte som vi kommer kunna förlora, så kommer vi säkert kunna göra det och få vår första torsk här. Men det är inte helt för jävligt. Man kan inte gå igenom en allsvensk säsong och inte förlora en match. Det är väldigt svårt. Men det skulle vara trevligt såklart. Men det är väldigt svårt att kunna vinna allsvenskan utan att liksom, man torskar alltid en match i allsvenskan, minst en i alla fall. Och det känns inte som vi kommer förlora, men det kanske, jag vet inte riktigt vad jag babblar om. Men förhoppningsvis kan vi göra mina tre mål nu, så jag sätter mitt resultat också, så blir det en ganska lyckad kväll till slut. Och jag lovar ju att jag skulle
filma med reaktion till grejerna. Men jag pluggar mer alltså, jag kollar på matchen, så därför kan jag inte riktigt göra det. Och ja, och det var inget speciellt ni behövde se för första. Kanske Bisakletan skulle vara kul att få en reaktion på. Där skrek jag till lite extra. Och i alla fall, nu kör vi över de andra. Och eller ja, kör över. Så kommer jag in något. Vi kan inte torska den här. Fortsätter på obesegrade spåret. Kom igen. Här blir Yassin istället. Nu öppnar det upp sig. Yassin får ett skottläge. Yassin driver bollen vidare. In i straffområdet som är till Goitom. Istället är det Saletros. Saletros kommer här med skott. Yes! Anton Saletros. Viktigt. Saletros och Kristoffer Olsson. Det är en bra kombination. Det är för ordet igen. Men tryck ner den! Vad gör du för en soppa? Tröcker bara mitt på den här jävla målen. Kommer Rasmus Lindqvist. Han ser att han har också Saletros. Men direkt, lägg den direkt. Kristoffer Olsson på den bakre ytan. Kommer Olsson. Men vad? Jävla super! Ja, så där kan det se ut hemma hos Gracie när man tittar på AIK-match. Och jag filmade inget avslut efter matchen för att jag klippte mig direkt efter och hann inte göra det helt enkelt. Så idag är det alltså måndag och i lördags var det också Norrköping. Ni har sett den bloggen, om ni inte har gjort det så kolla ner i beskrivningen. Det är ändå bättre att ni ser den här före den. Så, men det har ni inte gjort eftersom den kom ut tidigare. Men i alla fall, den är alltså ute nu och där blir det också 3-3 och här blir det 1-1. Så två kryss nu innan uppehållet nu. Och Trelleborg den 7 juli tror jag, den måste vi vinna för att komma igång nu. Och det är lite för mycket kryss, men hellre det än en torsk. Men jag tänkte faktiskt prata lite om matchen eftersom det är ändå Häcken-vloggen. Och därför måste jag snacka lite om matchen. Och som jag sa det i paus, första halvlek är de bättre 20 minuterna. Jag har glömt lite men jag tror jag kommer ihåg det mesta. Och första 20 är de mycket bättre. Och fler är välförtjänat med 1-0, kunde lika gärna stå 2-3-0 där för de var så jävla bra. Och försvaret kändes väldigt dåligt som det gjorde mot Norrköping andra halvlek till exempel. Och det kändes väldigt dåligt. Men efter de här 20 minuterna så kommer vi igång. Förtjänar att göra 1-1 innan paus. Och vi kommer ut i andra, gör ett snabbt mål med Saletros, ett fin placering. Och ni som har ett klipp på den, typ på YouTube eller något, kan ni skicka den till mig, då är det, skulle det vara jättesnällt. Eftersom jag har ju en liten serie där jag lägger ut, där jag liksom tar alla målen nu som är nu från maj och lägger så här, vilket jag tycker är snyggast av alla 9 mål vi har gjort totalt det här maj. Det gjorde jag förra månaden med april också. Så jag skulle vilja göra det igen. Och det är 2 mål jag inte hittar, vilket är Östersund-matchen, Bilbao Hoes och den här matchen Saletros. Så de 2 målen hittar jag inte, vilket skulle vara nice om ni hade den eller om ni bara kan skicka den till mig och så. Men efter målet så tycker jag vi är jävligt bra. Vi får 2 lägen där som ni såg i videon och Elionossis miss är ju väldigt, väldigt dålig. 5 meter ifrån typ och skjuter utanför eller över till och med så här när han skjuter 3 meter över typ. Så det var jävligt sjukt och jävligt dåligt av han när han ändå är liksom landslagsspelare och är jävligt bra. Och han är bra fram till avsluten skulle jag vilja säga. Spelförståelsen är han grym på. Men sen blir det sämre och avslutningen tycker jag, eller avsluten, placeringen och de här grejerna tycker inte jag han har det bästa på. Och det är synd, men Olsson får också en jävligt bra läge och där blev jag jävligt arg och det där kostade oss matchen och 3 poäng. Så jag vet inte, vi kanske skulle vunnit den här, vi förtjänar lite mer. Plus att de fick liksom 4 skador totalt, bytt ut 3, Paulinho fick gå ut lite efter. Och efter matchens slutsignal och fick gå ut helt enkelt för han kunde inte spela. Så vi förtjänar ju, eller förtjänar, vi skulle ju gjort 1 mål och vunnit med 2-1 i alla fall. Men nu blev det 1-1 och ett kryss, ingen torsk i alla fall. Vi får se det positivt och som sagt, nu får vi tagga till uppehållet, så blir det nice enkelt. Men nu är alltså en paus bakom SM-guld. Det kommer komma nu när VM börjar och Sverige kommer köra, kommer det komma Sverige mot VM-guld. Men det är också ett tag kvar, det är en månad typ till det, eller 2 veckor, 3 veckor, något sånt. Så det är jävligt nice, VM är snart igång. Dock så ska jag till England då. Men det blev ju skoj för England där. De är också med i VM och så det kommer bli sjukt där också. Så ni får, jag kommer vlogga över England och så här. Jag kommer filma Sverige mot SM-guld. Sverige mot SM-guld. Sverige mot VM-guld. Och lite sånt. Sen kommer VM-läget ut och då kommer jag göra massa videos på det nu framöver. Så då kommer jag komma FIFA igen nu, för VM-läget är jag taggad på. Men den här veckan har jag, det sista veckan när det är läxor och så här. Vilket är jävligt nice. Så
nästa vecka är det lugnt och då kommer jag kunna spela in mycket videos. Så det kommer bli jävligt nice nu framöver tror jag. Och jag kommer spela in lite mycket videos innan England. Sen kommer jag vlogga lite där och så här. Så det blir jävligt nice. Men nu är jag bara på väldigt mycket. Hoppas ni verkligen gillar den här videon. Om ni gjorde det tycker jag att gilla knappen. Ni får också prenumerera på mig som lämnar mig så fanns bra. Så hörs vi i nästa video. Jag hoppas ni har det fantastiskt. Glöm inte att ta vara på tiden som du har kvar i ditt liv. Det där är jättehemskt. Men ta vara på all tid du får. Liksom. Ta vara på all tid med vänner och familj. Så får ni ha det så jävla bra. Så hörs vi. Ha det bra tillsammans. Hej då.